Thank you.
För fördelning av tidigare information finns det inte delta på Svenska Spelet nummer SM. Thank you.
Degerfors Norrby 0-0. Allsvenskan just nu. Göteborg-Malmö 0-0. Örebro-Norrköping 0-1. Aktuella odds på de matcherna hittar du förstås på Svenska Spel.se. Thank you.
Thank you.
första mål 19-0. Esky Sports arrangerar resa till Göteborg. Anmälan stannas på sajten esk.nu. Och se var vissa matcher för er som inte har möjlighet att vara på plats. Thank you.
Thank you.
Hey!
28, Amal Aspet, inte till Anders Båt. Thank you.
tiden om 2:08. Nummer 9, Henry Stenberg. Och i delvitt, nummer 15,